Mitt namn är Lotta Schelin och jag spelar för Sveriges damlandslag. Det var 2011, det var mot USA och det var avgörande för gruppspelet. Bara det att möta USA i ett världsmästerskap är alltid väldigt speciellt. Vi visste att det var väldigt mycket svenska på läktarna. Alltså dansen, den följde med oss hela mästerskapet. Och det är klart vi får göra det på plats mot USA där när vi ledde 2-0 i halvlek redan. Det var helt fantastiskt. De har alltid en sån här vinnarspirit som verkligen gör att de har möjlighet att komma tillbaka och vinna matchen. Och de tror alltid på det också. Så det är klart att vi kände pressen. Slutsignalen löd så kändes det verkligen helt fantastiskt. Så det var en fantastisk känsla, samtidigt som att man visste att det här var bara liksom ett litet steg. Men att ha vunnit mot USA i ett mästerskap, då vet man att man kan vinna mot vem som helst. Jag heter Lotta Schelin och det var mitt FIFA-VM-minne.